Varmt välkommen ska du vara till Sverigelottens högvinstskrap. Spelet där du kan vinna helt otroliga 25 miljoner kronor samtidigt som ditt köp stödjer vårt svenska och unika föreningsliv. Dagens spelare är Dalkullan Ragnhild Herman som tydligen är barnsligt förtjust i att skrapa Sverigelotten. Hej på er, mitt namn är Daniel Norberg och det är jag som håller i den här dragningen. Dagens vinnare är ju alltså Ragnhild Herman. Men vem är hon egentligen? Jag tycker vi ska ta reda på lite mer. Ena helgen kanske vår vinnare dyker upp på en herrgård med tillhörande spa. Nästa väntar skogen och en korg full med svamp. Eller varför inte fiske tillsammans med sambon Janne vid någon värmländsk sjö. Och dessutom är mat och dryck ett stort intresse. Allt från vin till kolbulle. Eller var det curdbulle? Ja, vad är egentligen en curdbulle? Det ska Ragnhild själv få berätta om en liten stund. Alltså, vad hade man egentligen gjort om man vunnit så här mycket pengar? Hade man köpt sig en herrgård? Eller sagt upp sig från jobbet? Eller stoppat inflationen fullständigt? Jag vet vad jag hade gjort. Köpt fler instrument. Jag älskar ju att spela och sjunga. Till exempel den här fina låten av Ragnhild. Ragnhild Herman, ett jättehäftigt namn. Lycka till nu Ragnhild, nu kör vi. Ja hörni, nu har vi samlats här i vår mysiga lilla studio. Du har hittat din plats. Ja. Du har fått ett smink. Ja. Du har fått en smilet på plats. Underbart. Du gillar att skrapa lotter, har jag hört. Jajamän. Vad är det som är så skoj med det? Nej, men det är ju det här liksom att genom sitt eget agerande så kan man kanske gå därifrån med lite extra i plånboken. Lite extra. Idag finns ju chans att det blir ganska mycket extra. Ja, den här gången var det lite extra. Men när du skrapar fram de här tre stycken, vad hände då? Hur kände du kroppen? Jag kollade ju två gånger eftersom sista kronan fick jag ju faktiskt fram på det här extra skrapet. Aha, så det var ju inte i den vanliga rutan utan Nej. Det var ju på extra skrapet. Och när du väl förstod att nu har jag vunnit här, vad gjorde du då? Då gick jag och visade sambon så sa du så här, jag tror att det blev lite bra det här. Men du, jag har hört mycket om dig. Det var något snack om kolbullar, vad är det? Kolbullar. Vad är det? Kolbullar, det är en gammal skogshuggarrätt. Det är en variant av fläskpannkaka som man gräddar över öppen eld i gjutjärnspanna. Men är det något värmländskt eller dal? Nej, det är skogshuggar. Ja. Skogshuggarmat. Ja, jag tycker om mat överlag. Ja, just det. Jag gillar fiskpinnar. Är det tråkigt eller? Ja. Där dog stämningen i lokalen. Vet du vad? Jag tycker att vi ska testa och ta en lott här nu och se vad som händer. Ja. Du har ett specifikt nummer. Vilket tänker du ta? 18. 18? Mm. Varsågod och ta nummer 18. Det var 17. Och där har vi 18. Underbart. Vet du vad jag tycker vi börjar skrapa? Ja. Då ska vi se. Den första är jättebra på 2,5 miljoner kronor. Det känns ju bra hittills. Yes. Och 250 000 kronor. Inte alls dåligt heller. Men ingen liknande än så länge. Men om du vinner pengar, vad gör du nu då med alltihopa? 25 miljoner till exempel, vad gör du då? Ja, förnyar årsmodellen på bilen har jag tänkt. Jag har en 08 idag så att det kan vara läge att uppdatera lite kanske. En jädra bil för 25 miljoner. Ja, fast inte. Nej, inte alltihopa på en bil eller? Nej, det var inte ni. Nej. Dalmasa, ni gillar väl? Kulla, dalkulla. Dalkulla. Nu, det här ser ju väldigt lovande ut hittills kan jag säga. 25 miljoner. Gånger. Men man vet ju aldrig, vi ska inte ta ut någon vinst i förskott. Nu ska vi vidare. Nu går pulsen upp för mig här, hon är stencool. 500 000. Inte heller dumt. Här kommer två stycken på 500 000. Vi stannar lite grann och tar in situationen. 2 på 500 000. Det är ju fantastiskt. 2 på 25 miljoner. Det är ju helt otroligt. Okej, nu ska vi vidare. ...250 000. Det är 2 på 250. Okej. Och... Det blir 500 000! Wow! Fantastiskt! Stort grattis!
Det är fantastiskt. Det är ingen kolbullar, kanske en uppdatering av bilen också. Jajamän. Stort grattis Ragnhild. Väninnan kommer in i bild också. Ah, vill du också komma hit och vinna massa pengar, då tycker jag att du ska köpa en Sverigelott. Man kan köpa den lite var som helst. Du kan köpa den av din förening, i butik, på sverigelotto.se. Det är både för en bra sak, för överskottet går ju till föreningslivet. Och så kan det också bli miljonär på köpet. Vet ni vad? Vi ses och hörs. Ha det gött!